Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Lekparken. Greta och George är i lekparken och leker med sina kompisar. Katja Katt och Pelle Pony leker i klätterställningen. Nej. Miau. Karin Kanin, Lena Lam och Hasse Hund Wee! Åker rutschkana. Greta leker vid gungorna. Mamma, mamma, knuffa på mig. Är du beredd? Ja, och jag vill gunga jättehögt. Wee! Högre, mamma. Wee! George vill också gunga. Nu är det din tur, George. Håll i dig. Jag vill knuffa på George. Knuffa på försiktigt, Greta. Ja, mamma. Håll i dig, George. Wee! Oj då, Greta knuffade på så det blev för högt. George tycker inte om att gunga högt. Greta, du vet att George blir rädd när han gungar högt. Förlåt, George. Vi leker i klätterställningen. Så här ska man faktiskt göra. Flytta på er. Klara, färdiga, gå! Wee! Titta på mig, jag flyger som en fågel. Oj, jag kommer inte loss. Greta sitter fast i däcket. Det är inte roligt. Jo, det ser faktiskt lite kul ut. Vi måste försöka dra ut dig. Gretas kompisar försöker få loss henne. Hurra! Tack allihopa! George, vill du leka i klätterställningen? Klätterställningen är rätt så hög. George tycker inte om att vara högt upp. Förlåt, George. Vi åker rutschkana. Ja, rutschkanan! Jippi! Greta älskar åka rutschkana. Alla älskar åka rutschkana. Mamma, pappa, titta på mig! Klara, färdiga, gå! Wee! George vill prova åka rutschkana. Är det säkert, George? Det är rätt så högt. Okej, okay, jag hjälper dig upp för stegen. Oj då, det är alldeles för högt för George. Var inte rädd, George. Jag åker ner med dig. Pappa, du är för stor för rutschkanan. Larvar dig inte, Greta. Jag är inte för stor. Flytta på er. Klara, färdiga, gå! Pappa Gris sitter fast. Det är inte roligt. Du ser jättekul ut, pappa. Mm. Jag förstår att det ser lite kul ut. Vi får försöka knuffa ner dig. Nej. Oh! Wee! Oh! Pappas mage är stor som en studsmatta. George älskar att hoppa på pappas mage. George är inte längre rädd för att hoppa högt.